Ja, Elinor. Förra matchen slutade med en vinst, äntligen. Vill du berätta lite om hur det var att spela i Kina? Det är alltid speciellt att spela i Kina faktiskt. De är ett bra hemmalag. Det är väldigt speciella korgar tycker jag. Och vi hade ju inte en så bra start på matchen. Det var väldigt svajig match, så att säga. Vi låg under där med typ 20 poäng ett tag, men sen så i halvtid så fick vi ta tag i det och så kom vi i kapp och så lyckades vi ju knipa åt oss vinsten. Ni har ju spelat under säsongen rätt många jämna matcher och fram till förra gången så har det ju slutat med att ni har tappat på slutet. Vad var skillnaden nu? Jag tror vi hade en annan inställning. Jag tror från starten du kände att det här är våran match. Och då var det så att när vi tappade det och vi låg under, så efter halvlek så kände vi att nej, nu får vi ta tag i det här och vi kommer inte härifrån utan en vinst. Beskriv slutet av förlängningen. Oj, ja, det var tufft. Lena kom ju in där i slutet och satte ett sjukt tufft skott. Ett sjukt viktigt skott och ett sjukt bra skott, viktiga spelare säsongen. Så det var skitkul faktiskt. Mm. Ni har tränat några gånger nu efter den här vinsten. Är det någonting som har förändrats? Jag tror inställningen och alltså tävlingsinstinkten från allihopa. Vi har fått en bättre tävlingsmiljö kan jag säga. Mm. Och då är det en hemmamatch kvar i år. Norrköping kommer hit. Har du några tankar inför den? Sjukt viktig match där också. Skönt att det är på hemmaplan, för att vi siktar ju att knipa åt våran andra vinst. Och det skulle vara skönt att göra det på hemmaplan den här gången. Vad blir viktigt för er för att kunna ta den här andra raka vinsten då? Fokus, alltså genom hela matchen. Att inte tappa de här som mot mark, att vi tappade och låg under med 20 poäng. Utan att vi alltid är ett steget före. Mm, tack så mycket, så lycka till nästa gång. Tack.